Tjena mannen, läget. Välkomna till en ny video. I dagens video så kommer ni få se ett game mode som kallas för Last Man Standing. Det innebär att sista mannen som överlever vinner. Så att vi släpper 16 personer i en och samma map. De ska döda varandra. Ingen kan bygga någonting. Det ligger vapen, det ligger pots lite här och var. Det går ut på att de ska döda varandra och sista mannen vinner helt enkelt. Denna mappen byggdes av en kille som heter Embu. Och hans kanal finns länkat i beskrivningen. Så gå jättegärna in på hans kanal, ge honom en subscribe för han förtjänar verkligen det. För det har tagit honom 100 timmar att bygga denna staden. Så jag hoppas ni gillar videon och om ni gör det får ni jättegärna lägga en tumme upp. Och slänga iväg en subscribe så hörs vi i nästa video. Peace out. Om det kommer vi starta. Jag har håller på att ändra. Ja men vi startar här nu. Jag kommer campa. Jag kommer campa. Sen har jag tagit bort den. Vad får man ifall man vinner den här gången? Du får Colt Snapchat. Nej. Alltså hur? Var startar? Embu har ju också skaffat en Twitch Snap som du kan lägga till. Nej. Nu. Hej där! Glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram. Där kommer det oftast upp streamrelaterade grejer, som till exempel när jag går live och lite rent allmänt om streamingen. Men det kommer även upp en del gymbilder och gymvideos och allmänt om träning. Länkar till dem hittar ni i beskrivningen. Nej. Nu var jag fan schysst mot dig här. Ja, jag är ju rich. Åh, titta! Finns inte ett annat vapen med så. Jag spanar i luften. Ja, jävla kattjävel. It's fucking shake time. Jag gillar också katt. Nej, kom igen, jag har inget vapen. Ja. Sånt är livet. Du sa att du inte har något vapen så dödade du mig, jävla idiot. Jag fick ett vapen. Jag kommer inte komma ut där jag sitter. Okej, okay, got to go guys. Embu döda Yao, dude. Ja, vi hade fan en fin duell där i restaurangen. Det är krig. Men vad är det som är i detta huset? Du som springer runt här nere. Du som håller på att slå på grejer. Det går inte att slå sönder något. Ja, men jag ska jag vill bara för att ställa mig och picka. Karra, det här är bara för subs till va? Och sen trodde jag det var bra. Jag vill ha en egen kattjävel. Jag känner mig som ett riktigt offer just nu. Jag med. Ja men hallå Telka, det var ju fett länge sedan. Det är klart att komma ihåg dig, hur läget? Du är Red Knight Frost skit. Men hur fan kom jag dit där då? Okej, kan du låta mig gå? Jag har ingen toffe alls, jag har ingen vapen. Gå. Jag är en sniper. Jag släpper ut. Jag låter det gå. Tacka gud. Så, varsågod. Nej, han kommer inte. Bakom, det är Bigfoot. Ja, alltså jag... Kolla nu när han går efter mig och dödar mig. Så kom Embu där. Fan! Ja, det är nog mer som skjuter det här alltså. Gustav, klart du kommer höra dig också. Kan jag få en gratis sub då? En månad. 100%. Nej, jag ger inte bort några gratis sub. Ni får fråga någon annan. Så gör man inte. Men fan, man kommer inte ut från det jävla fängelset. Jo, nu har jag till och med öppnat upp åt dig så att du ska hitta ut din jävla rymling. Hur många är det kvar? Ja, men då har du liksom hjälpt han. Alltså... Han fick mot jag fick också dig. What the fuck? Kom igen. Du var på tidigt fest. Jag var där. Ja. Jag pickar sitta Bigfoot, men jag sa att vi inte skjuter. Nej, Bigfoot. Nej. Embu, vänster där inne är det minis. Bigfoot, det är en jävel alltså. Hur många är det kvar? Den som är farlig snubbe med pickaxe, det är 6 kvar. Glöm inte nu, ni som är döda ska vara tysta. Kan bli du död? Nej, för fan. Jag sitter där och väntar tills det är en jävel. Jag hittar inga vapenspons. Jag har fortfarande... Jag hatar att jag kan inte vara... Jävlar, det var på den här stora saken... Hur kunde jag ens pickaxa dig? Det var ett tag sedan, men det är fett. Det är lugnt på mig. Nice, härligt att ha. Gustav... Alltså,
Ja, det är svart på. Det är klart att komma ihåg där just då. Jag skulle no-scopa det, hade tur. Det är bra, Embo. Mini, ta en mini. Det var bara för att jag tog fram min shotgun, då hörde du mig. Shh, tysta. Tysta nu. Hey, what ya? What the fuck? Hur många är det kvar? Jävlar, och ingen bygger efter! Ja, är det Kebbe? Det är Kebbe. Yes, toppen! Äntligen är toppen! Kebbe! Nej! Yes! Som om han hade vunnit en eloge i cancerfonden. Jag kan säga att dör man av mig, då suger man fan en getball. Jag behöver ammo, men då går och campa. Ja, du vet, ni har ju one... Jag kan inte se hur många som späckar mig. Vart har du att jag... Späckar Nylon. Va? Varför? Ja, där är det en bull. Späcka alla samma kille. Jag späckar. Vad är King? Är jag och Kebbe kvar eller? Nej. Nej, ni är fyra. Det är fyra. Vad är ni då? Jag campar. Nej, ingen camping allowed. Ja, Kebbe. Jag har precis hittat vapen. Han visar en pump här nu. Rakt fram. Kanon, stäng av ljudet. Fan! Träffar jag han 0? Han får inte späcka mig. Visst. Det går inte. Jag träffar jag Kebbe eller inte? Wow, ta det lugnt. Vem är det som missade allt det? Abbe. Det är glitch. Nice. Ja, det måste glitcha alltså. Ja, men det är glitch. Är det? MV1 alltså. Abbe, ruscha. Ja, jag ruscha han, men jag... Vänta, vad fick jag om jag vann då? Ingenting. Du får en puss av Embo. Du får... alla får offline-hostare, ge dig en host. Nej, han får en liten puss av Embo. Okej, vad hände med att alla döda skulle vara tysta? Wow. Det hände inte. Har vi den här jävla norrlänningen då? Vem kallar du norrlänning? Nej. Du klagar på Iceland, du kan fan inte ditt egna land. Den här vinsten tar jag för mina Malmöbröder. Vänta, är det jag mot Kebbe? Nej! Vad är du? De ghostar ju i din chatt nu. 300% de ghostar i din chatt. Alla sitter och späckar mig. Abbe. Ja. Det är ju gratis vinst för fan. Ja, jo. Men vad är det då? Du var ju i byggnaden innan. Nej, det var jag inte. Jag går inte bort dit. Är du nere vid chaggen? Nej. Jag är inte det. Gå bara härifrån. Abbe har de sämsta vapnen. Ja, jag har legit de två sämsta vapnen. Alltså, någon som spoilar får, någon som säger vad han är får en klapp på kinden. Nej, lägg av. Du fuskar så fort det är fan jag som fuskar upp. På ett eller annat sätt, Kebbe. Här uppe. En våning upp och sen vänster. Jag kommer inte spoila. Abbe, 10 kronor från skogen. Bet. My all. Uh-oh. Kebbe, om du dör så har du Abbe. Nej! Yes! Du har så tur! Nej. Det var inte tur. Jag trodde du skulle sätta Sala på kartan där. Sala, jävla skitstad. Men det är lite skämmigt. Det är han som bor i Malmö. Så ja.